Jag heter Liv och jag går på allmänna linjen med inriktning personlig utveckling. Jag sökte först och främst bara för att jag ville få klart mina gymnasiestudier och få min högskolekompetens. Jag hade väldigt låga förväntningar för jag ville, jag hade... När jag gick på gymnasiet så trivdes jag inte så bra, så jag hade generellt väldigt låga förväntningar på skola överhuvudtaget. Så jag ville bara bli klar så jag inte behövde studera mer. Det överskred mina förväntningar jättestort. Trivs jättebra på skolan. Det är så härligt med alla olika människor och jättebra lärare och jättebra upplägg. På allmän linje så har vi 10 veckors perioder. Så man behöver inte studera alla ämnen på en gång, så det blir inte lika rörigt. Det är mycket bättre. Det är helt klart människorna. Jag kommer aldrig glömma vänskaperna jag har skapat här och lärarna som är... Man blir behandlad som en människa och man kan behandla dem som en människa och det är jätteskönt. Så det är människorna och att allt man har fått lära sig om människor och sen om mig själv också i den här tillvaron. Just nu gör jag engelska 7 och så har vi en uppgift i personlig utveckling om oskrivna regler. Om man generellt bara om man vill plugga upp sitt högskolekompetens eller sina gymnasiebetyg, men också om man vill lära sig, vi har 3 inriktningar, handel och e-sport och personlig utveckling. Så om man är intresserad av att lära sig mer om något av det, så tycker jag verkligen man ska gå den här utbildningen. Det är jättegivande att vara runt så mycket olika människor och bara få vara i en miljö där det är fritt och öppet och utforska sig själv och de här olika sakerna med alla människor.